Tjena. Hej. Fy fan. Här får du fram. Allt väl? Dennis. Det är bra, Dennis. Bra handsvar. Laila. Dennis. Tjena. Alexander. Dennis. Jag är jättenervös, bara som ni vet. Så att jag... Min dröm är att stå bara just framför er. Okej. When you say we need to talk, he walks. They say sit down, it's just a talk. Smiles but I leer back at you. You stare but I leer right on through. Some stole the window to your eyes. She goes left and you stay. Nej, fan. Just say we... Jag tappar bort mig. Ta det från början då. Ta från början. Kan jag göra det? Ja, det kan du. Varsågod, Dennis. Step one, you say we need to talk. He walks. Say sit down, it's just a talk. Smiles, but I leer back at you. You stare, but I leer right on through. Some stole the window to your eyes. She... Hade det här varit en tävling på att man sökte Sveriges skönaste personlighet? Ja. Yeah. Så hade ju du, då hade du fått en guldbiljett rakt av. Mm. För du är ju, det är ju omöjligt att inte tycka om dig. Men tyvärr, så, för det första så när du sjunger, man har inte vad sjunger för text. Det är bara... Det låter som du sjunger baklänges. Mumlar, det är en grej. Den här grejen så sjunger du inte speciellt bra, Dennis. Nej. Men å andra sidan, om du, drömmen var att få stå framför oss, då har du vunnit en drömmar. Jag vet. Då har du vunnit en guldbiljett som du inte får.